open and no one seems here. Filmar när jag åker. Vad sa du? Har du något emot att filma när jag åker? Du vill filma när jag åker? Ja, jag är hissfotograf. Ja, jag är fotograf. Vart vill du åka? Ja, så högst upp där jag får och sen så åker jag ner igen. Vart går upp till sjuan då? Schysst. Den är riktigt gammal liksom. När är den byggd då? Det har jag ingen aning, men ett jävla meck att få delar till den här när den pajar, vet jag. Okej. Gammal Otis. Sen hela vägen ner. Japp. Ganska schysst. Ja, absolut. Klassisk våningsvisare. Typiskt svenska svarta knappar. Jaha, då hamnar jag här. Så vi går till där det var, eller? Ja. Alla gör som du vill. Mm. Ett eget liv. Så kommer jag snart tillbaka igen och fotar bilder om det är okej. Absolut. Tack.